var 54 poäng, tiden. Och på en fjärde plats så har vi Louise Sjöqvist Silverdamm, Billdals ridklubb, och tiden 56,32. Och den ponnyn är till salu. Den vita ponnyn som blev fjärde placerad är till salu. Då så tackar vi för jättefina vittar och så ber vi om... Varsågod och vid. Tiden 26.